din föreläsning så tar jag och mutar mig själv här. Tack så mycket, Helen. Och jag tänkte säga vår föreläsning, för att jag talade en del först om lite historisk återblick kring det här med myasthenia gravis, och sen så kommer Susanna Brauner, som vi två jobbar med myasteni på Karolinska universitetssjukhuset och kan man säga är ansvariga för MG-forskningen. Och där vill vi gärna sprida lite kunskap kring vad vi tror är viktigt att veta om man själv drabbas av myasteni, och saker som vi är intresserade av att få feedback kring vad vi borde göra framöver. Och jag vet inte om det är ålder och så, men jag tänker ibland utvecklingen går rätt snabbt, och men man tappar lite grann tidsfokuset ändå, och det kan vara svårt att förstå hur det var för långt innan man själv började jobba med en sjukdom. Jag har jobbat med myasteni i snart 20 år och tycker att det har hänt mycket saker. Men då tog jag över och lärde mig från neurologer som hade då varit generationen innan, som beskrev en helt annan situation kring myasteni som det var på 60-70-talet till exempel. Men jag tänkte börja med att flytta oss ännu längre tillbaka i början på 1900-talet. Och myasteni var då en sjukdom som man kunde diagnostisera. Och det var ju snart 150 år sedan man beskrev myasteni som en lite gåtfull sjukdom där personer upplevde förlamningssymptom utan att man kunde hitta något fel i centrala eller perifera nervsystemet. Och bland annat så var det en forskare som heter Jolie som kallade myasteni för myasthenia gravis pseudoparalytica, och det betyder att det var som en förlamning, fast det var ju ändå inte en förlamning eftersom man inte kunde hitta en skada någonstans. Och här har vi då en fallbeskrivning från 1908 från New York i Amerika. En person som har undersökts för myasteni, och det var en ryskättad man, en skräddare, som blev intagen till Mount Sinai sjukhuset 1906, och han hade då börjat känna av andningsproblem, fått suddig syn, dubbelseende, problem med att tala, där han fick nataltal tal och svårt att svälja. Och huvudet tenderade att falla framåt. Och han lades in på sjukhuset och man observerade honom, man undersökte honom, och det var en viss spontan förbättring. Men sen något senare så blev han plötsligt sämre, och inom loppet av något dygn så avled han. Och man undersökte då musklerna och alla andra organ i kroppen. Och det man kunde se då var att han hade en tumör i brässen, här som vi kallar för thymus. Och det är det som den här fallbeskrivningen handlar om, att man på den tiden så var det inte riktigt vedertaget att myasteni hade en koppling till brässens funktioner. Men man kunde också se, vilket man ser i den övre bilden här, som man ser ju inte så bra på de här gamla bilderna, men att det fanns vita blodkroppar som infiltrerade muskelfibrerna, så det fanns en inflammation i musklerna. Och här beskriver man då på ett liksom en obduktionsrapport vad man upptäcker. Och det som man då beskriver som slutsats är, och det är lite roligt att läsa det här är översatt, så försökte översätta så gott det går, men en engelska som är lite ålderstigen och lite daterad. Men det är på något sätt lite underhållande att läsa om vad andra forskare på den tiden kallade myasteni. Det var en forskare som hette Oppenheim som beskrev det som en neuros, det var poppis på den tiden. Och så möjligen baserat på ett medfött anlage eller någon tendens att vara neurotisk. Sen beskrev man en slags förgiftning, en toxemi, som kunde då bero från tumörer i thymus eller på annat ställe. Någon trodde att det berodde på koprostas, en förstoppning. Andra på att det var ett samband med graviditet eller infektionssjukdomar. Eller ämnesomsättningssjukdomar.
Och här är man då försiktig med att dra allt för starka slutsatser, men man misstänker att den här tumören i brässen ändå kunde ha något med det att göra. Om vi då flyttar oss nästan drygt 70 år längre fram i tiden, eller förlåt, 80 år längre fram i tiden, så får vi en ny beskrivning av vad myasteni är och också en bra beskrivning vad som har hänt på de här åren. 1934 så upptäckte man ett ämne, kolinesteras, eller rätt sagt fysiostigmin, som är en kolinesterashämmare som hämmar nedbrytningen av acetylkolin, en nervtransmittor i nervsystemet och en signalämne som aktiverar muskler bland annat. Och det ledde till att man både fick ett verktyg för att diagnostisera myasteni, men också en första behandling som fungerar och finns än idag i form av mestinon till exempel. Och det man beskriver är att behandlingen av myasteni, särskilt svårare myasteni, då förbättrades när man kunde hjälpa folk med andningen när inte den funkade. Man kunde intubera och ha en slags mekanisk ventilation. Antibiotika som kom successivt under 30-40-talet gjorde att man kunde behandla infektioner. Och sen så började man på lite mer allmän front genomföra tymektomier, där man plockar bort den här körteln bakom bröstbenet som man kallar för thymus eller brässen. Och det här har ju lett då till att behandlingsresultaten blev bättre. Det är lite skrämmande siffror här i början av seklet, att en tredjedel dog om man blev diagnostiserad med generaliserad myasteni, och flertalet inom några få år från debut. Några förbättrades då spontant kan man säga. En del hade kvarstående symptom. Och man beskrev att folk som hade genomgått tymektomi hade lite bättre prognos än de som inte genomgått tymektomi. Det var bättre att ha okulär myasteni, det vill säga myasteni som bara påverkar ögonmusklerna. Då var det överlevnaden mycket, mycket större. Men sen, om man jämför mellan den här perioden och de 20 år som följde från 1960 och framåt, så kan man se här vad behandlingsåtgärder såsom framförallt den immunologiska behandlingen, att man började använda kortison och sen andra tablett, immunosupprimerande tablettbehandlingar framförallt. Men även så kallad plasmaferes, där man tvättar blodet från antikroppar som kopplar till myasthena symptom. Då kan man se att den, framförallt den här lila tårtbiten som är den värsta tårtbiten, det var folk som dog, så mer än halverades den. Men ändå en ganska stor tårtbit. Och en tårtbiten som har grå färg, det vill säga oförändrad status, det vill säga att man överlever men man mår inte bättre jämfört med vid diagnos, den är också stor. Men trots allt så har ju den gröna tårtbiten, folk som har blivit bättre, den har ökat också rätt rejält. Så att ganska stora steg mot ett bättre behandlingsresultat. Och vad har hänt då sen i nästa period här, om vi blickar framåt från år 2000 i det här fallet? Och då kan vi säga att vi har gjort diagnostiska framsteg. Det finns ett par former av myasteni som är ovanliga i Sverige, men som går med andra antikroppar än de som är riktade mot acetylkolinreceptor, har gjort att vi kan se att det finns olika former av myasteni. Och sen så förbättrade tekniker vad det gäller neurofysiologi, så kan man med liksom mer säkert ställa diagnosen myasteni även om man inte har antikroppar. Och det kan betyda också att man då diagnostiserar myasteni som inte hade tolkats som myasteni tidigare. Och sen har vi fått ytterligare fler behandlingar som påverkar immunsystemet. Mycofenolat eller cellcept och en antikroppsbehandling som heter Mabtera eller rituximab, som har kommit att användas mer
alla fall åtminstone de senaste 10 åren. Och sen har vi också fått, vilket inte ska underskattas, betydligt bättre verktyg för epidemiologisk forskning. Vi har ju bra register i Sverige med hälsodata. Och det är ganska unikt jämfört med andra ställen i världen där man har börjat bygga upp det på senare år. Men i de nordiska länderna så startade det här egentligen redan på 60-talet med slutenvårdsdiagnoser. Men sen har man successivt byggt ut det så att varje gång man går till en doktor i specialiserad vård, det vill säga inte husläkare, så samlas det i speciella register, och alla läkemedel som förskrivs som hämtar ut på apotek finns också datalagrade. Och en studie som är väldigt färsk som publicerades nu för en månad sedan, där vi har undersökt med just den i 3 nordiska länder, Danmark, Finland och Sverige, och under en 20-årsperiod, där finns det en del intressanta data. Och då ska man säga att det är fortfarande inte perfekta data. Vi vet ju inte 100% att alla som finns med i den här studien verkligen har myasteni, men det är åtminstone personer som vid 2 separata tillfällen har fått diagnoskod för myasteni. Jag skulle misstänka att det finns en liten procent där som kanske har fått den här diagnosen och sen har man hittat att det kan vara någonting annat, men andelen borde vara väldigt liten. Och det man kan se, hur vanligt är då myasteni? För här kan man säga att i litteraturen tidigare har det funnits ganska varierande siffror. Från väldigt låga tal till ganska höga tal. Och här ser vi då data som visar mer säkert att vi ligger nog i den övre intervallet. Men att myasteni fortfarande är en relativt ovanlig sjukdom. Och om man tittar separat i Danmark, Finland och Sverige så kan man se att ja, i Danmark verkar det vara lite ovanligare, inte signifikant lägre, men lite ovanligare jämfört med Finland och Sverige. Och det är då kring 1,6 personer per 100 000 och år som får diagnosen myasteni. Och sjukdomsförekomsten kallar man för prevalensen. Den ligger faktiskt högst i Sverige och börjar närma sig 25 per 100 000. Och som en jämförelse kan man säga att MS, multipel skleros, är ungefär 10 gånger vanligare. Vad händer med överlevnaden då? Och då kan man säga att här har man använt en åldersstandardiserad dödlighetskvot som man har data på. Hur, tyvärr är det farligt att leva. Ju äldre man blir desto farligare blir det. Medellevnadstiden sjunker ju äldre man blir. Och då kan man se det i åldersstrata, i åldersintervall. Och om man jämför de här personerna som finns med i den här studien, som är ett stort antal, så kan man se att den ligger strax över 1. Det vill säga att det finns en viss ökad mortalitet. Men den är ju långt ifrån de siffror som fanns för länge sedan. Och om myasteni är lite vanligare i Sverige så kan vi ju glädjande se att åtminstone är lite lägre i Sverige. Det är lite bättre att bo i Sverige överlevnadsmässigt om man har myasteni. Men en lite överraskande och också ett fynd som jag inte har något bra svar på, men som vi kanske kan diskutera lite senare, det är att det är lite farligare att vara kvinna om man har myasteni. Och vi kommer se på bilder som kommer framöver att vi ser att myasteni ökar över tid. Över den här 20-årsperioden så är det fler personer som får myasteni. Och det kan bero på att medelöverlevnaden i populationen ökar. Men också på skillnader i miljöfaktorer och sånt som kan öka risken för myasteni. Och de vanligaste dödsorsakerna när man ser, om man dör så är en läkare som skriver dödsorsaksintyg och då skriver vilka diagnoser som kan ha bidragit till dödsfallet, så är det vanligt att ange myasteni. Men det är lite svårt att veta om det är en direkt orsak eller om det är en indirekt orsak eller tas med bara. Men annars är det iskemisk hjärtsjukdom framför allt som är dödsorsak. Och här är då bilder på insjuknande frekvensen, och då ser vi i samtliga länder att den går upp över tid.
Och egentligen ganska rejält skulle man säga. I början så ligger incidenssiffrorna åtminstone kanske 20% lägre. Och prevalensen ökar också över tid. Så att nu de senaste åren så kanske vi ligger på 30 personer per 100 000. Och Finland har kört om oss här de senaste åren. Danmark ligger lite lägre. Men delar man upp det på kön och ålder för insjuknande så ser man intressanta variationer. Och det är lite det som det här temat för idag, att myasteni inte är en sjukdom utan det är olika sjukdomar i en grupp, kan man säga, en sjukdomsgrupp. För män i bilden till vänster så ser man att det är väldigt höga insjuknande tal hos de allra äldsta. Så att för män så ökar risken ordentligt ju äldre man blir. Och det mönstret ser man inte hos kvinnor, men där ser man istället den här ökade risken i medelåldern. Från, ja, egentligen nästan från puberteten och upp till ungefär 50 års ålder så finns det en ökad incidens hos kvinnor som man inte ser riktigt samma mönster hos män. Så att det tyder på att det här är två olika sjukdomar, eller delsjukdomar kan man säga. Och tittar man på samma sak vad det gäller mortalitet så, och den här kvoten, så att ett är ju då inte ökad dödlighet jämfört med folk som inte har myasteni, så kan man säga att för män så ligger kvoten kring ett, förutom i medelåldern. Och det är ju ganska bra. Men tittar vi på den högra delen av bilden och ser den här ökade risken hos kvinnor i yngre år, så ser vi att det är ju inte så bra. Och det är någonting som vi inte riktigt kan besvara, veta orsaken till. Men möjligen kan det ju bero på att man, alltså dödstalen i medelåldern är ju betydligt mycket lägre, och har man myasteni så kan det innebära att man exponeras också för läkemedel som kan medföra risker för biverkningar och annat, som eller att man har myasteni också kopplat med ökad risk för att få andra sjukdomar som gör att, som kan påverka livet, till exempel kardiovaskulär sjukdom. Och det vet vi inte idag riktigt hur stark den kopplingen är. Och om det är brister i myastenibehandlingen eller liksom brist i allmänt omhändertagande som gör att mortalitetsrisken är högre i yngre år. Sen har vi gjort en annan studie som är ännu färskare, så den kom ut här bara för 2 veckor sedan i oktober. Och då har vi tittat på den ekonomiska och liksom samhällsbördan av myasteni i de här tre länderna. Och där gjorde vi ett försök till att dela in myasteni i svårighetsgrad, och då blir det av nödtvång en viss kompromissande, så att man kan basera indelningen på hur många som har varit inlagda på sjukhus, om det är några som har varit inlagda på intensivvårdsavdelning, men också användning av läkemedel. Och det kan ju vara så att man med 3 olika läkemedel har en bra funktionsnivå, men då klassas det ändå som en svårare sjukdom, kan man säga. Och här ser man då att andelen med måttligt svår sjukdom, den har ju faktiskt ökat, och andelen som är remission har minskat. Och det kan bero på att vi, den här indelningen vi gör, inte är särskilt känslig, att vi behöver göra bättre studier där vi verkligen kanske frågar om symptom som man har i sin vardag, eller att vi har mäter muskelfunktion på något sätt, som Susanna kommer prata mer om. Så att paradoxalt nog ser det här, de här siffrorna sämre ut, men jag skulle säga att det är en delvis en artefakt av att vi inte riktigt har gjort de mest precisa studierna ännu. När man tittar på data, och då är det här ändå relativt stor grupp personer, det är ju många tusen individer med myasteni, så att det är, för att vara myasteni så är det
den största studien som har gjorts hittills. Och då kan man se hur fördelningen är i olika ålderskategorier här. Att det är få som insjuknar för 30 års ålder. Och sen är det betydligt vanligare att man insjuknar över 30 års ålder och 50 till 65 och sen över 65. Och det är den senaste gruppen som vi ser den största ökningen. Och även här då fördelningen på olika svårighetsgrader som vi får ta med en nypa salt. Och här kan man också se hur stor andel som fortfarande yrkesarbetar eller pensionerade. Och den lite mer intressanta är ju den som heter komorbiditet eller samsjuklighet. Där kan vi se hur många personer som har andra samtidiga sjukdomar. Och det speglar ju också att många av våra patienter idag är ju lite äldre och där börjar sjukdomarna, samsjukligheten komma. Och en del av de här sjukdomarna komplicerar ju också behandlingen av myasteni. Så att tar man till exempel diabetes eller tendens att få ha grå starr och man behandlar med kortison så kan det försämra de här sjukdomarna eller endokrina sjukdomar mer allmänt. Det kan vara dumt för skelettet också med kortison. Och har man infektioner så kan ju våra immundämpande läkemedel öka den risken. Så att för den här första delen, vad vi vet idag och den här aktuella forskningen är ju att, jag ska säga att prognosen vid myasteni, om man ser över längre tid, har ju förbättrats på ett imponerande sätt. Men vi är inte riktigt i mål ännu, utan det krävs en del mer forskning kring hur vi optimerar behandlingar. Och då behöver vi mycket mer detaljerad information om det här med symptom som man upplever i sin vardag. Men kanske också objektiva mått på funktionen. Och sen det här hur vi ska hantera och försöka ta liksom ett helhetsgrepp kring hela hälsotillståndet. Passa på att kontrollera blodtryck och annat och sånt som kan påverka det allmänna hälsotillståndet. Och målet på längre sikt är ju att optimera nytta-riskbalansen på individnivå. Så att en person som insjuknar med myasteni får just den typ av behandling som har bäst förutsättningar att fungera och inte ge biverkningar. Och med det så tänkte jag lämna över till Susanna och då kommer vi till den här frågan. Susanna, vill du säga att jag byter eller hur ska vi göra? Ja, men jag tänker det är lättast för då kan jag klicka vidare utan att, då ska vi se här. Jag ska sluta dela. Då ska vi se. Delar jag skärm nu? Yes, man ser. Bra, och nu syns bara den. Bra. Det funkar jättebra. Det funkar bra, vad bra. Toppen, tack. Tack så mycket Fredrik för den fina introduktionen och tack för att vi fick komma hit och prata för er. Och det är vi som tackar. Jättefint, tack för det. Vad bra. Jag tänkte jag skulle ta upp två saker, huvudsakliga saker. Dels så tänkte jag prata lite grann om hur vi arbetar och vad vi arbetar med fokus på kanske de lite mer patientnära delarna av vår forskning. Och sen tänkte jag avsluta med att prata om det nya konsensusprogrammet för MG. Det är liksom både ett dokument kring hur vi rekommenderar att man utreder och behandlar personer med MG i Sverige som vi uppdaterade här i våras. Okej. Den här bilden hade jag med även förra gången. Oj, nu blev det konstigt här. När vi pratade i våras. Och det här är en bild som är översiktligt visar om den forskningen som vi bedriver på Karolinska. Där vi går från att studera vilka faktorer ser vi kan öka risken eller skydda för att utveckla myasteni. Till att försöka förstå vad som händer i kroppen, framförallt immunsystemet. Och sen slutligen, hur mår personer med myasteni i Sverige och hur ska vi bäst behandla för att avhjälpa både risk för farliga komplikationer men också för att förbättra livskvalitet så mycket som möjligt. Och jag tänkte att idag ska vi fokusera här på den här högra delen.
Ja, som Fredrik varit inne på så är ju myasteni, ja, vi klassar det som en sjukdom, men det är ju flera distinkta subgrupper som alla skiljer sig åt, men också som har likheter. De tre allra vanligaste undergrupperna är alla positiva för acetylkolinreceptorn, alltså man har antikroppar mot acetylkolinreceptorn. Och där delar man in ganska, vad ska man säga, inte helt vetenskapligt kanske, i tidigt och sent debuterande MG baserat på ålder för insjuknande. Där de som debuterar före 50 års ålder kallar vi tidigt debuterande och de efter sent debuterande. Man har sett att det verkar sig som att de här grupperna skiljer sig åt ganska mycket. De har olika riskfaktorer, genetiska riskfaktorer. Och vi ser att de som debuterar tidigare, där finns det en högre frekvens, alltså större antal som har förändringar i brässen som Fredrik pratade om. Och då inte tumörer utan andra förändringar, inflammatoriska förändringar. Och har man det så verkar man vara väl förtjänt av, eller man tjänar på att bli opererad om att ta bort brässen. Då blir de flesta bättre. Som Fredrik visade så är det här mer kvinnor än män som insjuknar med tidigt debuterande och det är tvärtom med de sent debuterande. Och där ser man inga förändringar i brässen. Och den tredje gruppen, det är de som är associerade med en tumör i brässen då, tumom associerat. Sen har vi de här... Susanna, vi byter du bild eller? För att, nej, jag är kvar. Syns ja, inte. Jo, du syns. Det var bra. Nej, jag stannar lite den här. För vi skulle prata om olika grupper, tänkte jag. Vi har pratat lite mer om det. Sen har vi här de här MUSK och LP4 associerade. Det är de här nya antigenen som man inte har känt till så länge. Så tidigare så sa man bara att de var seronegativa. Att man inte hittar några antikroppar. Nu känner vi till fler och det är ju bra. För att det verkar som att har man olika... De olika antikropparna verkar hänga ihop med lite olika symptom. Vi vet att har man muskantikroppar så har man oftast en lite mer aggressiv sjukdom. Och också att har man muskantikroppar så verkar man svara bättre på rituximab, de här nya läkemedlen som vi har börjat använda. Nu. Susanna, jag hoppar in här och bara, för jag har i chatten har jag någon som inte ser bild. Och då tänkte jag bara förtydliga att... Det är inte försättsbilden som visas, utan vi har nu tittat först på en schematisk bild och nu där det stod en sjukdom, flera subgrupper. Mm. Och då gick Susanna igenom flera saker som stod på den bilden. Så att har man bara försättsbilden, då är det förmodligen så att man har dålig uppkoppling för bilderna byts. Och det borde vara så att det syns för alla. Men nu byter jag bild igen till en bild på Svenska Neuroregister. Ser ni den nu? Det är en liten delay så den kommer strax att visas. Jag såg den alldeles nyss. Nu syns den för mig. Yeah. Hur kan vi veta hur det ser ut i Sverige? Så precis. Att, jag kan tyvärr inte hjälpa er som inte får fram bilderna. För de syns för de flesta. Så att jag tror att det beror på vilken typ av uppkoppling man har. När det inte, att det blir en extra delay. Jag tror också det. Förra gången så delade vi ju också vår presentation efter och det kan vi ju gärna göra idag också. Ja, bra. Så kan man få den. När det är tekniska strul. Mm. Precis. Ja, tack. Ja, och då har ju Fredrik pratat om den här resursen kan man väl säga som vi har i Sverige, att vi samlar in hälsodata på nationell nivå. Och det är ju ett fantastiskt sätt att försöka förstå hur det går för personer med olika sjukdomar nu, myasteni. Men problemet där är att det är ju svårt att veta exakt vilka symptom patienten har och hur man mår. Och för det så behöver man samla data på ett annat sätt. Och det gör vi ju genom de här kvalitetsregistren som finns i Sverige. Och för myasteni så finns ett specifikt register som hör till Svenska Neuroregister. Och där kan både doktorn och patienten liksom beskriva hur patienten mår. Och det brukar ge en ganska bra bild av hur man mår och hur sjukdomen utvecklas över tid. Jag vet att alla stora sjukhus och neurologcenter använder sig av Svenska Neuroregister. Jag kan bara rekommendera för er som inte är uppkopplade att liksom påtala för er doktor att vara med. För där kan man bara vara med för sig själv och man kan också vara med och dela data för forskning. Självklart är den analysen helt anonym.
För det man gör, eller som det ser ut om man använder sig av svenska nervregister, är att man kan få upp en sån här bild där man kan både se lite här till vänster basal information om ens egen sjukdom, var man går någonstans, vem som är ens doktor, när man utvecklar sjukdomen och vilken diagnos man har och vilka tester man har gjort och vilken behandling man står på. Men det som jag tycker brukar vara jätteanvändbart när jag träffar patienter är att man kan titta på hur sjukdomen utvecklas över tid. Här till exempel i grönt ser man sjukdomsaktiviteten mätt med QMG, det här allra vanligaste sjukdomsaktivitetsmåttet när ni får testa, när ni får stå och göra repetitiva rörelser när ni är på era återbesök. Och man mäter hur många rörelser man kan göra med att lyfta armarna eller nacken eller så. Och där kan man ju tydligt se att här i början när patienten insjuknar så har hon en hög sjukdomsaktivitet med mycket symptom. Och sen kan man se här nere, sätter man in behandling och symptomen planar av och blir mycket lägre. Så det jag tycker det brukar vara ett bra sätt att följa hur sjukdomen utvecklas över tid. Och just nu så är det nästan 1500 patienter med myasteni registrerade i MG-registret. Och det gör ju att vi kan hålla ganska bra koll på vilken vård som patienter i Sverige får och vilka typer av patienter, vilka typer av MG som vi har i Sverige. Susanne, ursäkta, nu fastnar bilden för mig också. Jag ser inte heller någon byte där. Så frågan är om du ska... Ska jag sluta dela och dela om kanske då? Ja, prova. Annars så kan jag dela så får vi köra bytbild. Jag tror det är bra att försöka få... Ja, men det kanske är en bra... Eftersom det funkade när Fredrik delade så kan vi ju kanske försöka på den varianten då, om det är en bra lösning. Nu ska vi se. Nu försökte jag dela igen. Ser ni nu? Ja, då ser vi hela skärmen och en av bilderna med MG-registret. Ja. Vad bra. Om du byter där, se om den... Nu testar jag byta. Nej. Har ni... Det ändras inget. Nej, okej. Vad tråkigt. Kan du i sånt fall då... Jag provar igen och delar här. Försöker göra samma som man gjorde förra gången. Nu ska vi se. Fönster, den, dela och... Jag tänkte att vi tar... Du har pratat om... ser ni nu? Ja, jag ser det. Vad studerar vi på Karolinska, står det på skärmen. Perfekt. Och det har du pratat lite om och så pratar vi om undertyper och som MG-registret. Och sen var den här bilden som var lite viktig. För... Nu verkar det som att det är fler som ser. Som, vad bra, vad bra att ni satt det. Ja, perfekt. Då så. Då kan vi fortsätta då. Då står mute jag mig själv. Men har du bytt bild nu, Fredrik? Nu, är det... Nej. Nu har jag svenska MG-registret, den här med... QMG, en person som har... Då är det min dator som, för det har inte jag avtagit. Jag ska testa att bara byta internetkoppling då till min mobil, kanske det går lättare. Då kan jag säga rent allmänt, säg till Susanna när du kommer in, men då kan man säga att det som är bra... tycker vi med svenska neurorister rent allmänt. Det finns ju för många olika sjukdomar och särskilt inom multipel skleros där vi har använt det under snart 25 år så har det bidragit till att vi just kan ta reda mer på vilka behandlingar som fungerar och också göra mer noggranna analyser över eventuella risker som kan finnas med behandling för då kan man länka data kring behandling till de här hälsoregistren. Och det är någonting som vi skulle vilja göra redan under nästa år med data från myasteniregistret och få mer fullständiga information om, eller mer detaljerad information om sjukdomens svårighetsgrad men också vilka behandlingar som har givits. Kan du försöka byta slide? För min har fastnat på vad studerar vi på Karolinska nu. Vilken slide vill du ha? En sjukdom, flera undergrupper. Med en tårta. Ja, men det blir jättebra, tack. Ja, så om du har den på din skärm så säger du till när jag byter så byter jag. Ja, för nu ser inte jag den. Men, det verkar som alla i chatten också säger att man ser vad studerar vi på Karolinska. Så att vi inväntar att vi byter bild. Då ska vi se om... Det kom svenska MG-registret i alla fall.
Jag tycker det brukar oftast hänga sig mer på Teams än på Zoom, men det är kanske... Nu ska vi se. Ser ni svenska MG-registret nu? Ja. Byter den nu då? Ja. Ja, nu äntligen. Fantastiskt. Alltså det vi kan se här då, det här är en graf där vi ser vilka patienter finns i MG-registret. Och det är ju ja, men drygt hälften av alla som har myasteni eller någon gång haft, även de som har remission. MG-registret är framförallt personer som har aktiv sjukdom eller som blivit diagnostiserade de senaste 10 åren. Men det vi kan se som ju tydligt speglar det som Fredrik visade är att den största gruppen är de med sent debuterad myasteni och näst störst har vi tidigt debuterad myasteni. Och de tillsammans är ju ungefär 80% av alla myastenipatienter i Sverige. Och tumormen är ungefär 10% av alla. Så att de andra grupperna är små, är en ganska liten del av de patienterna vi har. Och det gör ju också att de flesta studier som görs är framförallt inriktade på tidig, sent och tumom associerad med myasteni. Eftersom det är de vanligaste. Då kan vi byta bild. Ja. Och det här var bara för att visa hur det ser ut. Precis som Fredrik visade så har vi ju två insjuknande toppar för myasteni. Dels de här tidigt debuterade som är då lite fler kvinnor. Där man också ser koppling till andra autoimmuna sjukdomar i högre grad. Så större risk att också insjukna med till exempel sjukdomar i sköldkörteln och andra reumatiska sjukdomar. Vilket man inte riktigt ser i den här senare toppen med folk kring 70-årsåldern som insjukna med myasteni. Men eftersom myasteni är en det vi kallar för kronisk sjukdom som man ju lever med så är de flesta personer i myasteniregistret men någonstans i pensionsåldern 60-70 plus. Och det gör ju såklart att man när man väljer behandlingar också måste ta i beräkning andra samsjuklighet och annat som kan påverka om man kan tolerera behandling eller inte. Okej, nästa bild. Ja, och för att försöka förstå varför man får myasteni så genomförde vi en studie här för nu 4-5 år sedan där vi samlade in information om livsstil och miljöfaktorer innan insjuknande i myasteni för att försöka hitta faktorer som kan påverka just om man att insjukna i sjukdomen. Och troligtvis var ju några av er med i studien också. Vi närmare 1100 personer i Sverige deltog i studien. En ganska omfattande enkät och man lämnade också blod för att titta på antikroppar och för att titta på genetiska förändringar. Det vi också gjorde i den studien var att vi försökte kartlägga folks livskvalitet och också hur sjukdomarna utvecklats. Så vi byter till nästa bild. Ja, det var bara hur vi hittade patienterna och det var ju mycket genom... Ja, precis, vi går istället. Och då ser vi att de som deltog i studien är ganska lika det som vi förväntar oss. Att det var både då framförallt kvinnor som hade debuterat i ung ålder och män som debuterat i pensionsålder och senare. Och det man kan se till höger här är att de symptomen man debuterar med som man har allra först, det skiljer sig faktiskt lite åt mellan grupperna. Där rent okulära symptom, alltså bara symptom från ögonen, är mycket vanligare hos de sent debuterade när man insjuknar. Medan generaliserade symptom, alltså symptom från armar och ben och även från andning och svalg, är vanligast hos de som har tumormassocierad sjukdom men även vanligt hos de tidigt debuterande. Om vi tar nästa bild så ser vi att det är ännu mer tydligt när man tittar på hur sjukdomen utvecklas. Nu har de här tyvärr bytt färg men här är helt plötsligt rött de som generaliserar, de som får symptom utanför ögonen. Där vi ser att framförallt kvinnor med tidigt debuterande myasteni, det här early onset MG, där har vi en mycket större grupp av patienter som får generaliserade symptom. Och om vi går tillbaka till det Fredrik sa, att vi ser den här tyvärr ökade risken för dödlighet framförallt hos kvinnor, så kan det ju vara för att de har en i snitt lite mer aggressiv sjukdom än vad många män har. Så vi ser att kvinnorna
generalisera mer, de debuterar med mer symptom från flera olika muskelgrupper och att de i större utsträckning också får generaliserade symptom. Vi ser också att det är i den här gruppen som vi har den största, det vi kallar för förseningen från första symptom till diagnos. Och det är nog för att man har lite ospecifika symptom jämfört med om man bara har symptom från ögonen och helt plötsligt hänger ett ögonlock. Det är lättare att ta på, det är lättare att utreda än om man kommer och säger jag är så trött, jag orkar inte, jag behöver vila mer. Då är det lättare både för en själv och för vården att avfärda det som annat. Okej, då går vi till nästa bild. Ja, och vi är lite speciellt intresserade av att titta på livskvalitet och hur sjukdomen i sig påverkar livskvalitet. Ursäkta, och det här har vi gjort med hjälp av data från MG-registret. Där vi tittat på hur livskvaliteten är, hur man bedömer att ens livskvalitet är generellt sett globalt. Och det är det som mäts med det här konstiga ordet utility. Och sen har vi tittat på axeln här hur livskvaliteten förändras med ökande sjukdomsaktivitet. Antingen mätt med det här patientrapporterade MG-ADL eller det läkarrapporterade med testerna. Och i den blåa linjen här så ser man hur liksom medelpopulationen i Sverige, viktat för både kön och ålder, ser ut. Och så jämför man med patienter med myasteni. Om man har ett här så har man helt perfekt hälsa, och det har ju nästan ingen. Men om man kommer ner här mot 0,6 under så är det oftast en ganska påtagligt försämrad livskvalitet. Att jämföra med till exempel ett allvarligt skov i MS eller liknande. Och det som är väldigt tydligt här är att ganska tidigt vid bara lätt förhöjd sjukdomsaktivitet så ser vi en påverkan på livskvaliteten som är ganska omfattande. Och det tycker vi är någonting som är viktigt att föra fram, för att även om myasteni i sig, det är liksom inga organ som förstörs eller så, som till exempel vid MS eller reumatism, så är det en sjukdom som verkligen påverkar en vardag. Och det vet ju ni såklart, men det är också väldigt tydligt här när vi tittar på data. Kan vi gå till nästa bild. Och med det här i bakhuvudet så tittade vi också på svaren som vi fick i den här stora nationella studien. Och där kunde vi se att närmare hälften hade en sjukdomsaktivitet som är associerad med försämrad livskvalitet. Och det är ju någonting som vi verkligen har tagit till oss, och där vi känner att vi måste försöka göra bättre för att se hur vi kan hjälpa så att så många som möjligt mår så bra som möjligt. Det till höger, det vi kunde se var sammankopplad med hög sjukdomsaktivitet och sämre livskvalitet, var framförallt att vara kvinna och ha en försening från sjukdomsdebut till diagnos. Det vi tror där är helt enkelt att tidigt insättande behandling verkar vara skyddande från att sjukdomen ska bli långdragen och högaktiv helt enkelt. Okej, nästa bild. Så. Då tänkte jag bara kort prata lite grann om det här nya konsensusprogrammet som vi, Fredrik och jag och med två kollegor till, Raymond Press och Anders Svenningsson, har uppdaterat. Och konsensusprogrammet för myasteni har ju funnits sedan 2013, så lite drygt 10 år. Och där har vi gjort så att vi har liksom ett nationellt program. Just eftersom det är en ovanlig sjukdom så vill vi försöka harmonisera så att vården och utredningen blir så jämlik i hela Sverige. Och då har vi liksom ett dokument som gäller för alla som jobbar med myasteni. Och senast vi uppdaterade den var för 4 år sedan, och det händer så mycket just nu med myasteni så vi tyckte att det var viktigt att uppdatera igen. Om vi går till nästa bild här så är det 2 viktiga förändringar som vi har gjort som jag tänkte att det kan vara kul för er att veta. Och det ena är att vi har uppdaterat behandlingsriktlinjerna till att vi nu rekommenderar att rituximab, jag ska prata lite mer om det snart, rekommenderar vi som förstahandsval hos patienter med generaliserad myasteni om den är nydebuterad. Och det andra rör röntgen. För vi har tidigare varit väldigt rädda för att ge röntgenkontrast till personer med myasteni med rädsla för att allvarligt försämra sjukdomen. De studierna och data på det har varit ganska svaga.
Så därför har vi också uppdaterat vad vi tänker kring röntgenkontrast. För att vi tycker att det är viktigt att man kan självklart utreda och behandla andra sjukdomar så bra som möjligt, även om man har myasteni. Jag tänkte prata lite om de här två punkterna nu, så om vi kan få nästa bild. Och det första då, det här är kanske en lite, det är mycket som händer på den här bilden. Men så här ser liksom flödesschemat ut om hur vi tänker att man ska behandla myasteni. Och det viktigaste basen för allting är ju den symptomatiska behandlingen, mestinon eller mytylase. Som hjälper att lindra symptom, och det är något som vi rekommenderar till alla patienter som har symptom från sin myasteni. Och sen beroende på hur mycket symptom man har, och framförallt om man har symptom utanför ögonen, så rekommenderar vi tillägg av mer behandling. Första nivån steroider, kortison, prednisolon och liknande. Och om man har generaliserade symptom, oftast någon annan typ av immunmodulerande eller immundämpande behandling. Och det är här då som vi rekommenderar att man, om man behöver någon immundämpande behandling, i första hand provar med rituximab, där vi tidigare har rekommenderat azatioprin och andra sådana här tablettbehandlingar. Varför gör vi det? Jo, det är faktiskt primärt baserat på två studier som vi har gjort i Sverige. Så jag tänker att det är roligt att titta på det, för det är studier som kommer härifrån. Och den första studien är en tillbakablickande studie där vi har använt oss av data som finns i MG-registret. Där vi har tittat på patienter som har fått rituximab och jämfört det med patienter som är kliniskt likadana. De har sjukdomen lika länge, de har samma kön och så, lika aggressiv sjukdom, men som inte har fått rituximab utan har fått andra behandlingar som vi har använt tidigare. Och då i bilden här till vänster så kan man se, den är lite svår, men målet är att man ska ha så många personer i remission som möjligt, alltså som där sjukdomsaktiviteten är låg eller ingen, och att det ska gå så snabbt som möjligt. Och då kan vi se på den här gul-orangea som är rituximab att i princip alla gick i remission och att det gick snabbt jämfört med den här gråsvarta där det tog längre tid, fler månader, och vissa gick aldrig i remission. Och vi kunde också se här till höger att man behövde färre andra typer av läkemedel, immundämpande läkemedel, för att få bra sjukdomskontroll. Så det här var liksom det första tecknet på att rituximab faktiskt i studier kunde se att det verkade ha effekt. Och det gjorde att Fredrik initierade den här randomiserade studien, om vi går till nästa bild. Och det här är liksom den finaste typen av studier som man gör inom medicinen, när man gör en blindad studie så att varken doktor eller patient vet vilken medicin som patienten får. Och så utvärderar man hur patienten mår över tid. Och då jämförde man att ge rituximab mot att ge en saltlösning helt enkelt. Och det man tydligt kunde se är att får man rituximab så går man snabbare i remission, alltså att man får låg till ingen sjukdomsaktivitet. Och vi kunde också se att extra behandlingar vid skov, som till exempel förhöjda doser kortison eller plasmaferes eller IVIG, att man behövde mycket mindre sånt bland de som fick rituximab jämfört med de som fick saltlösning. Så det var ju väldigt glädjande, och det här är en av de få läkemedlen där man faktiskt har sett en bevisad effekt vid myasteni. De flesta läkemedel vi använder har vi inte någon bevisad effekt i sådana här studier, utan vi har fått förlita oss på klinisk beprövad erfarenhet, vilket ju inte är dåligt, men det här är liksom strået vassare. Och det här var det som låg till grund för att vi nu vågade ändra på behandlingsriktlinjerna. Om vi tar nästa bild. Så tänker jag att bara jag vill berätta för er att man har ju tidigare som sagt varit rädd för att ge röntgenkontrast. Jodkontrast är inte sånt som man ger vid magnetkameraundersökningar utan vid vanlig skiktröntgen. För att på 90-talet kom det liksom enstaka fallrapporter som tydde på ökad risk för försämring i myasteni. När man tittar på data nu, lite färskare data, så verkar den risken inte vara så särskilt stor. Så vår bedömning är att har man en lugn myasteni utan symptom, eller har man en myasteni där man inte har symptom från andningsmuskulaturen eller från svalget, så finns det ingen ökad risk. Och då ska man få den utredningen man behöver.
så behöver man göra en röntgenundersökning med kontrast, så bedömer vi tillsammans med Svensk radiologisk förening att då ska man få det. Har man symptom från andningsmuskulatur och från svalget, så rekommenderar vi ändå att man övervakar den. Att man ska läggas in för övervakat dygn så att man inte ser någon försämring. Men att man ändå ska våga göra undersökning. För det är viktigt att få bra undersökning och bra utredning. Så det här är de två stora förändringarna vi har gjort i konsensusprogrammet. Om vi sen går till nästa och sista bilden, så var det här lite grann det som Fredrik pratade om, att vi jobbar nu ganska intensivt med att försöka se vilka personer svarar bra eller dåligt på olika behandlingar. Hur ska vi gå från att ge samma behandling till alla, trots att vi vet att myasteni egentligen består av flera subgrupper, till att bli lite mer individualiserade. Och det här gör vi i två huvudsakliga projekt. Och det är ett projekt som vi driver helt härifrån, där vi just nu håller på att länka samman de här svenska nationella hälsoregistren med data från MG-registret för att ytterligare förfina de liknande analyser som Fredrik visade, och gå vidare och titta mer på exakt, beroende på vilken myasteni man har, hur verkar sjukdomen utvecklas, vilka andra sjukdomar verkar vara kopplade till det. Det andra stora samarbetet som vi har är i ett europeiskt samarbete med 7 europeiska MG-centra runt om i Europa, där vi just nu håller på att se hur vi kan jämföra hur olika behandlingar och olika behandlingsregimer ser ut i de olika länderna och hur effektiva de är, för att bättre kunna förstå vem ska få vilken behandling och när. Och det är det här OptimIG som vi leder faktiskt här från Karolinska. Och det allra sista är att det pågår också ett europeiskt initiativ att försöka harmonisera de olika MG-registren för att lättare kunna se. För vi vet ju att ju större studier man bedriver, desto lättare kan man se små förändringar och titta på mindre grupper. Och då finns det sammanlagt 8 nationella register i Europa med över 7000 deltagande patienter, där man ser om man kan, självklart med att behålla anonymiseringen och att ingen sådana risker, se om man på något sätt kan arbeta tillsammans för att bättre hjälpa till att försöka förstå sjukdomen och hur vi bäst ska behandla. Så det är det vi jobbar med mycket nu. Och med det så skulle vi vilja tacka, och sista bilden är bara de som arbetar med oss med i MG-forskningen på Karolinska. Vi ser om vi har den där. Nu syns den. Och jag tänker att vi har lite tid för frågor också. Ja, nu kan det ju vara lite knivigt här. Jag ska försöka och sätta på ljud. Ja. Precis. Om man vill ställa en fråga så kan man börja med att räcka upp handen via gränssnittet, och så ska jag försöka sätta på ljudet för den personen. Nu är det någon som heter Tanja som jag ska försöka hitta här i min långa lista. De ska få ställa en fråga om jag hittar här. Och det gör jag förstås inte. Så att då kan jag man... ser Tanja. Ja, hon ligger 3. Ja, vad bra. Hör du... Tanja, nu prova och av. Nu kan jag slå på ljudet här. Hej. Ja, hej. Tanja heter jag. Jag har egentligen 2 frågor. Jag ska se om minnet räcker för att komma ihåg båda. Det ena är om det finns några siffror på hur många vi är som inte svarar egentligen tillfredsställande på någon behandling alls. Mm. Och om det finns några tankar på något nytt att testa. Jag testar själv ett nytt läkemedel nu. Jag har testat rituximab och Imurell och prednisolon och alla möjliga, men jag svarar liksom inte bra på någonting. Finns det någonting nytt på G utöver de här? Absolut. Man kan säga att det är väl ett viktigt budskap att det inte finns en behandling som passar för precis alla vad det gäller vare sig effekt eller säkerhet. Och sen kan man säga att jag tror att när man säger att man har en utebliven effekt, så kan det ändå vara så att man har en viss effekt, att man inte har försämrats. Men det är klart att man vill ju
även ha förbättringen. Och då är frågan, vilka behandlingar kan komma som, och kanske redan finns, som skulle kunna ge en bättre effekt. Och vi har, jag vet inte om ni har läst dem, och det finns en del också i dagspress kring annonser och så, där man beskriver att det är mycket som händer i myasteni-behandlingen. Och det är två läkemedelsklasser som har godkänts på Europanivå för myasteni. Dels så kallade komplementhämmare och dels så kallade inhibitorer av något komplicerat namn, kallas för neonatal FC-receptor. Så att vi får hitta på ett enklare och bättre namn för det. Och man kan säga att problemet där är att myasteni är en ovanlig sjukdom, vilket gör att kostnaden för de här läkemedlen är extremt hög. Det ligger på komplementhämmare ett par miljoner per person och år. Och för de här FC-receptorhämmarna kanske kring 1 miljon. Och där är det så att våra förmånsmyndigheter har inte kunnat räkna fram så liksom hälsovinster. Det liksom passar inte in i deras mall. Om det är en cancersjukdom, då har man råd att betala 1 miljon eller 2 om det är ett riktigt bra läkemedel. Men det verkar inte göras riktigt för myasteni. Men med det sagt så tror jag att det ändå finns chans att det försiktigt kan komma att få tillgång till sådana läkemedel, men kanske inte imorgon. Och där vet jag inte om Nevro kan hjälpa till att trycka på. Det är mycket byråkrati. Den här myndigheten som bedömer förmåner har ganska konservativa i sitt att räkna, för läkemedelsföretagen sätter ett listpris och sen så erbjuder de rabatter, men TLV använder bara listpriserna när de räknar hälsoekonomi, vilket inte andra myndigheter gör i andra länder, vilket gör att det är svårt. Man ska också säga att det är framförallt nästan enbart i Tyskland som de här nya läkemedlen har börjat användas mer allmänt, större grupper, därför att även i övriga europeiska länder så har man en, det är inte som i USA där det finns på något sätt försäkringsbaserade hälsolösningar. Sen är frågan, finns det möjligen billigare eller tillgängliga läkemedel som redan finns godkända för någonting annat, så som rituximab var ett exempel som är godkänd för en annan indikation. Och det är möjligt att det dyker upp behandlingar där som vi tittar bland annat på ett annat reumatikerläkemedel som heter Roaktemran, som verkar ha effekt hos vissa med myasteni i alla fall. Jag vet inte, Susanna, om du vill fylla på där nu. Ja, det är bara första frågan. Man brukar säga att det är ungefär 10-15% som det vi kallar för behandlingsrefraktära, att man inte får bra sjukdomskontroll på minst 2 immundämpande läkemedel, inklusive steroider. Så det är ju en ansenlig grupp, verkligen. Och då är jag inte ensam i alla fall. Så. Nej, du är inte ensam, tyvärr. Eller vad man ska säga. Men det gör ju att det finns en tillräckligt stor grupp, så att man verkligen har ett intresse att försöka hjälpa till och förändra både från industrin och från akademin. Och vad gäller de här komplementhämmarna så verkar de ju, när man jämför de studier som har kommit ut efter att läkemedel blev godkänt, är det kanske inte en fantastisk effekt heller. De verkar ha liknande effekt som rituximab även i behandlingsrefraktära. Men det finns ju flera, både för MS och andra sjukdomar, där det kommer nya läkemedel som slår mot B-cellerna, de som producerar antikropparna, som man kan tänka sig kanske kan ha effekt även med myasteni. Så det händer mycket i fältet, så ska jag säga också. Ja, jag testar kladribin nu, så jag hyser hopp om att få hjälp där. Sen min andra fråga var, jag är med i många sådana här, både internationella och svenska myasteni-grupper på Facebook. Och vi är ganska många kvinnor i menstruerande ålder som upplever att vi påverkas väldigt negativt i symptombilden under menstruation. Har man forskat någonting kring hormonella förändringar hos kvinnor och symptom? Det är faktiskt ett litet intresse hos mig. Vi har inte kommit så långt än. Man kan säga att den enda publicerade riskfaktorn för att få myasteni är faktiskt på
postpartumperioden, alltså tid 6 månader, första 6 månader efter att man har fött barn. Så det betyder ju att det är ju någonting med hormoner som kan påverka sjukdomsbild. Det verkar också som att många efter att de har fött barn får lite värre skov. Och förr i tiden, framförallt när man inte hade så bra immundämpande läkemedel, så finns det beskrivet att det verkar vara en överrepresentation av kvinnor som har fertilitetsproblem snarare. Så. Men vad det gäller hur själva mensen påverkar, där finns det nog inga publikationer vad jag känner till, inga studier. Men hormonell påverkan verkar definitivt vara för de här tidigt debuterande. Tack så mycket. Mm. Tack. Då ska jag bara flika in en fråga som kom i chatten precis inledningsvis. Är vaccin vid RS någonting för personer med MG? Det skulle definitivt kunna vara, särskilt om man är äldre. Jag tror jag såg Folkhälsomyndigheten, som ju har den mesta kunskapen om vacciner och så, rekommenderar ju det för de allra yngsta och allra äldsta, kan man säga. Personligen så har jag inte erfarenhet av någon som är myasteni som jag vet har fått RS, men det går lite olika såna här olika år är ju olika allvarliga, så att säga. Rent allmänt så är vaccinationsskyddet, är bra att ta upp det, att det tror jag är jätteviktigt, men där de största vinsterna tror jag man får av influensa och covid-vaccin, vaccineringen, för det är så pass vanligt och slår definitivt hårt ju äldre man blir. Mm, tack. Lars Erik, jag har försökt att ta och öppna din mikrofon. Du hade nu är den öppen, tror jag, va? Ja, varsågod. Ja, när min fråga var så här, jag har en ganska nydebuterad myasteni och är ju i det stadiet då jag tar mestinon och så är det en avtrappande kortisonbehandling. Och så hör jag om det här med rituximab som låter ju väldigt lovande. Men så mitt problem är att jag är väldigt, väldigt kritisk mot covid-vaccin. Frågan är det överhuvudtaget, alltså göra en sån här behandling med rituximab utan att behöva ta covid-vaccinet, är det livsfarligt eller hur bedömer ni det? Det är en bra fråga, det här med såna här riskbedömningar. Vi har mycket data från MS där vi behandlar mycket med rituximab, och man kan se att det är inte så att egentligen med något av våra läkemedel att man immunsystemet blir så nedtryckt i botten att det inte svarar alls. Och just vad det gäller rituximab så är det ju kanske inte så mycket virus som är problemet, utan man får en lite ökad risk. Man kan sätta en siffra på det, så får man en dubblad risk och få en sjukhusvårdad infektion, och då är det framförallt bakterier av typen pneumokocker eller Haemophilus influenza. Och de är ju möjliga att behandla med antibiotika, så att jag skulle säga att det inte, om du kan jag lova att det är ofarligt, så kan jag inte lova, men jag kan säga att den absoluta riskökningen är väldigt begränsad. Det låter ju positivt, tycker jag då, för att det är väl covid, det är ju ett virus då. Ja, precis. Och en sak som jag tänker Susanna beskrev var ju det att vi från början så använde vi rituximab mer om man har haft myasteni länge, men det verkar som man har en, just tidigt i sjukdomen så har man en chans att påverka det långsiktiga sjukdomsförloppet mer, så att den relativa nyttan kanske är bättre tidigt, och att man om man behandlar en begränsad period försöker sedan att trappa ut läkemedlet och hitta en strategi för, kanske om man går i remission, då slipper man läkemedel. Kan berätta i vår studie, så vi har försökt kontrollera, vi kommer göra en uppföljande nu analys för att se vad hänt över 4-5 år, och jag pratade med en kollega i Umeå som hade några personer som var med i studien, så var jag intresserad av vår senaste liksom hälsostatus på personen, och då sa neurologen att jag hade pratat med honom förra månaden och då var han ute och högg ved, så att det var bra. Så att, det
är en ytterligare komplikation är att ett läkemedel kan ha relativt större nytta i en viss fas av sjukdomen. Bara som avslutning. Min sjukdom då fick jag diagnos på för ungefär en månad sedan. Och jag har också haft då känning av att jag fick andningsproblem. Så jag fick åka in akut för att jag inte riktigt kunde andas. Är det här att vi behandlar med rituximab? Är det aktuellt för mig med den bilden som... Nu var det väldigt liten bild du fick, va? Men är det för alla? Det låter ju som du har generaliserade symptom, och då bör man enligt de här nya... Det var bra att du fick information om de uppdaterade riktlinjerna. Så att baserat på ett konsensus då bland några av oss som är då kanske mest erfarna inom myasteni, så är det ofta ett... Det bör övervägas som ett förstahandsläkemedel, kan man säga. Okej. Okay. Ja. Och det ska gå ganska fort då. Ju snabbare man sätter in, ju bättre är prognosen. Är det så? Så kan det nog vara. Men det är inte på dagen. Men låt säga att det ska inte gå flera år och kanske inte heller ett antal månader. Men en vecka hit eller dit spelar inte så stor roll. Okej. Nu fick ju jag sån här kortisonbehandling på 30 milligram som trappas ner under ett antal månader. Och så då med tillhörande behandling som gör att symptom som... Eller jag menar risker för magsår och benskörhet är också behandlat. Det har ingen betydelse om man sätter in den här rituximab-behandlingen tillsammans med det, eller? Nej, det har ingen betydelse. Och sen en annan sak som var lite viktig där i... Vi gjorde den här studien och det var inte ett jättestort antal personer. Det var 47 stycken. Så var det ju en del... Vi gav behandlingen som en addering till annan terapi där de flesta hade kortison. Och några andra typer av läkemedel också. Och en viktig fråga som vi skulle vilja lära oss mer om är att en del hade ju väldigt milda symptom som spontant gick över med bara den här enklare behandlingen. Så att hur kan vi bli bättre på att förstå, Lars-Erik, om du har en form av myasteni där man verkligen vinner på behandling tidigt? Det kan vi inte riktigt säga, utan vi ser liksom på gruppnivå så ser det betydligt bättre ut. Men hur är det på individnivå? Det finns en osäkerhet där. Tack så mycket för svaret. Ja, då lämnar vi över ordet. Nu ska vi se här så att jag tar rätt ordning här. Åsa som har räckt upp handen här. Så ska vi tillåta mikrofon på dig. Varsågod. Ja, hej. Jag kom in ganska sent i den här föreläsningen. Men jag skulle vilja fråga, finns det... Om man redan har en neurologisk sjukdom, kan man få myastenia också? Så har du en reumatologisk sjukdom? Nej, en neurologisk sjukdom. Jag har MS själv. Ja, det finns en liten ökad risk, kan man säga. Tyvärr är det så, och det drivs nog ganska mycket av tidig debuterande myasteni där... Det finns snart sagt ökad risk för nästan alla autoimmuna sjukdomar. Jag vet inte om ni har läst om det här. Det har dykt upp i dagspressen då och då kring... Man har grävt upp folk från digerdödens dagar och tittat på DNA och sånt där. Att vi som lever idag har ett väldigt bra immunsystem, och det är gjort för att skydda oss mot svåra infektioner, och en del av det är att vi har ökad risk för autoimmun sjukdom. Och har man då en autoimmun sjukdom så har man ett immunsystem som är lite överreaktivt, och så att ja, då ökar risken för flera andra sjukdomar. Just riskökningen för MS är inte jättehög jämfört med folk som inte har myasteni, men den finns där. Ja, nej, för jag har ju själv MS, och sen har jag fått jätteproblem med andningen och uttröttbarhet och ögon och allt möjligt. Så att jag ska på sån här undersökning till Göteborg, men jag har inte fått någon kallelse än. Men jag tänkte jag får ställa frågan i alla fall. Så man vet ju inte om det blir det eller om det är något annat. Men det känns inte så bra i alla fall. Men så är det. Tack för
Svårt. Men där kan man ju säga, och just där, då det, har man två autoimmuna sjukdomar, då är det oftast, kan man ofta hitta en behandling som kan förebygga båda sjukdomarna, eller skov i båda. Så där kan man oftast dra nytta av att de har lite liknande ursprung, själva sjukdomen. Okay. Tack, då stänger jag av mikrofonen på Åsa, och sen så ska vi se här. Då är det Mikael på tur. Då ska jag öppna upp mikrofonen för dig. Varsågod. Ja, hej. Jag ville ställa en fråga om CAR-T-cellbehandling. Är det redan något som Fredrik pratade om förut? För då har jag redan fått svar om tillgänglighet. Och sen var en annan fråga om den behandlingen också. Vilka typer av myasthenia som det hjälper mot. Ja, det var de två frågorna jag har. Jättebra att få den frågan också, för att man skulle vilja ha, just nu är det en fas där vi har pratat om, vad ska jag säga, behandlingar som skulle kunna vara bra för en lite större grupp personer. Och det här är då behandlingar som åtminstone de närmsta 5-10 åren kommer att vara begränsade till de med allra svårast sjukdom, och samtidigt kan innebära ett hopp kring en riktigt effektiv behandling. Det man gör är att man tar ut T-celler från en individ och sen genetiskt modifierar dem så att de attackerar egna immunceller, så att man får en verkligen eliminerar det man tror är sjukdomsdrivande celler. Och det finns lite olika nivåer där man med de allra senaste tekniken till och med skulle kunna bara slå ut de riktigt sjukdomsdrivande cellerna. Den är inte testad med myasteni ännu, utan det man har testat är läkemedel som liknar rituximab i sin funktion. Och där finns det en handfull personer totalt, men jag tror att de närmsta åren så kommer vi få fler beskrivningar av detta. I Sverige idag så används tekniken åtminstone på de stora onkologiska centra, hematologiskt onkologiska centra, så det finns i till exempel Stockholm och Göteborg, men det är ingen person med autoimmun sjukdom idag än som har blivit behandlad. Det är ett fåtal i Tyskland till exempel. Så det ligger en bit in i framtiden, och det finns en del risker med behandlingen som inte riktigt är tydligt preciserade ännu, men man kan drabbas av att få till exempel en slags hematologisk malignitet, att de här cellerna fortsätter dela sig, och det leder oftast till döden, så att det inte är helt ofarligt. I den gruppen av behandlingar kan man ju också räkna stamcellstransplantation som ju används en del på väldigt aggressiv MS och någon enstaka patient även vid myasteni. Två tror jag, vad jag känner dem om. I Sverige alltså. Ja, tack. Är du nöjd, Mikael? Ja. Jag är nöjd, ja. Tack så mycket. Ja, tack så mycket. Då ska vi byta lite här. Då var det Sara på tur. Öppnar jag upp. Nu är ju klockan också 5:15. Och vi hade satt tiden till dess. Så jag får fråga Fredrik och Susanna. Har vi tid att fortsätta lite med de frågor som är kvar? Några minuter till. Ja. Och sen tänkte jag också göra lite reklam för att vi gör om det här. Visst är det någon sällsynta sjukdomsdiagnoser dag? Är det februari? Ja, det brukar vara den där skottdagen. Om är det inget skottår så är det 28 februari. Så nästa år är det ju inte skottår då. Okej. Okay. Det är den 28, okej. Okay. För då tänkte jag, då kommer vi diskutera, Helena, om vi kan ha med någonting kring myasteni. Annars gör vi kanske ett separat liknande webbinarium och fyller på med något annat som vi kan diskutera. Det är så mycket vi kan diskutera. Så att ja, och man ser att det är många frågor som kommer in. Så vi ser här hur om vi kan hinna med en eller två frågor nu då, innan vi måste avsluta. Så jag lämnar ordet till Sara som var på tur.
Yes, tack så jättemycket. Min fundering är, för 20 år sedan fick jag min diagnos, svår generaliserad MG. Varit medicinerad och under behandling under ett par år och även symptomfri. För 2 år sedan så dök symptomen upp igen, men då bara i ögat. Hur vanligt är det att man pendlar mellan generaliserad och okulär MG? Det är lite tråkigt. Då är man alltid en generaliserad MG som bara som manifesterar sig olika. Men det du beskriver är inte ovanligt. Man kan ha en sjukdom som är helt lugn i till och med decennier. Och sen plötsligt så blir den aktiverad igen. Och det kan vara att man kanske går in i klimakteriet eller får någon specifik infektion som verkar trigga skov. Så att det är inte helt ovanligt att vi ser det, att man kan ha en sjukdom som är lugn ganska länge och sen kommer symptomen tillbaka. Stress kan det vara en sak som utlöser utmattning. Ja. Yes, tack. Okej, tack så mycket. Jag har missat också en fråga som kom in tidigare till dig, Fredrik, angående det här med astma och vilken typ av behandling man kan... Är det farligt att få astmabehandling när man har MG? Den äldre typen av astmabehandling, sådana inhalatorer som är antingen kortison eller adrenerga stimulatorer, de är nog kanske lite aningens positiva ur just en symptomsynvinkel. Sen finns det nyare typer av behandlingar som påverkar immunsystemet som inte borde ha någon negativ påverkan. Jag har fått lite en tupp i halsen som det heter. Ja, du skulle haft ett glas vatten bredvid dig här. Ja, inte lätt när man pratar mycket. Då ska vi se om vi hinner med en sista fråga här. Då har vi Cecilia på tur. Jag ger dig ordet nu. Varsågod. Cecilia, är du kvar? Nu. Hej. Ja, varsågod. Min MG debuterade när jag var 27, 6 månader efter förlossning. Och jag har haft det i 33 år nu. Jag tar Mestinon och Prednisolon. Men min fråga är, för jag har haft lite varierande styrka på Mestinon. Just nu äter jag 4 stycken 60 mg per dag. Och Prednisolon till det. Vore det bättre att ta lite mer Mestinon och slippa ta prednisolon? Det är nog, vad ska jag säga, har ju inte riktigt likadana effekter. Man kan säga att Mestinon är, om man inte, de är inte farliga att ta långsiktigt. Däremot kortison, kalkar ur skelettet, har en del negativa saker, så den är bra att hålla så låg som möjligt. Men tyvärr är det nog så att effekten inte ersätts av Mestinon, så att det här är lite grannlaga uppgift att försöka hålla kortisondosen så låg som möjligt, medan Mestinon är lite som när man har smärta och tar Alvedon, att man kan styra lite efter smärtnivån. Ja. Så nu kommer jag på en sak till som jag glömde säga också, som jag tror är bra. Nu pratar vi mycket läkemedel. Jag tror att det här allmänna kring hälsotillståndet. Jag fick en enkät från Rikshospitalet Köpenhamn som är intresserade av att höra om vi förskriver fysisk aktivitet vid neuromuskulär sjukdom. Och det vet jag att jag personligen försöker prata om, att jag vet att det är svårt om man har myasteni att träna hårt. Det kanske inte går alls. Men jag tror att många ändå kan göra lite, så att det är inte farligt att trötta ut sig i musklerna, för det har liksom allmänt bra effekter och en antiinflammatorisk effekt faktiskt av muskelaktivering. Det ser man mycket inom reumatiska sjukdomar och muskelinflammation, så kallade myositer, att styrketräning faktiskt kan ha positiva effekter. Och i Uppsala så finns det en myosteniforskare som heter Anna Rosterpunga som har gjort en del studier kring fysisk aktivitet också, så att försök och tänk liksom det här i helheten också. Mm. Jag vet att det är tufft, men det, som sagt, det är, kortsiktigt kan det upplevas som det bara jobbigt. Långsiktigt är det ändå en hel del som upplever att det leder till viss förbättring eller till ibland mer rejäl förbättring. Mm. Och som kan leda till att man kan minska behovet av kortison till exempel. Ja,
Jag har en kort fråga också, för jag har även astma som är lite svårbehandlad och jag har ett spray med mycket kortison i. Men vid infektioner så behöver jag liksom ta en dos, en kur betapred, alltså 30 milligram per dag i 5 dagar. Är det någon fara? Alltså om man behöver ta ett par, tre gånger per år plus den dagliga... Själva de där kurerna tror jag är mindre farliga än att ta en betydligt lägre dos varje dag. Ja, så att intermittent behandling kan ha fördelar. Om man tål, ja. En del tål inte riktigt de här. Om man tar höga doser så blir man spidad och får sömnsvårigheter och tycker man är dåligt. Men kurerna tror jag är, så korta kurer ska ju inte vara rätt. Nej, ja, men det är bra. Tack så mycket. Tack så mycket. Nu har vi då i så fall sista frågan om vi skulle hinna med den. Hur ser det ut, Fredrik? Är du på språng? Okej, sista frågan. Ja, då tillåter jag mikrofon på Bernt här. Varsågod. Ja, men hej, hör ni mig? Ja. Yes. Härligt. Först så blev jag glad när jag såg att Anders, doktor Svenningsson var med i studierna här också. Bland de bästa läkare jag någonsin har träffat. Jag debuterade i slutet på 2020. Och troligen nu efter jag sett den här genomgången så var det väl tumomrelaterat. Eftersom jag hade ett tumom och har då också fått en tumektomi, vilket har hjälpt mig otroligt bra. Jag har väldigt milda symptom nu, så här 4 år, ja, tre, fyra år senare. Och jag fick just svaret på min fråga av Fredrik, det här med motion och träning och rörelse och så. Det var egentligen min fråga, därför att jag är friskisledare och leder konditionspass på friskis och varvar det med lite styrketräning själv. Och jag är en varm förespråkare för fysisk rörlighet. Att man rör sig, att man tränar, att man aktiverar sig. Under strålningsperioden körde jag mina pass en gång i veckan, vilket var min endorfininsamling, min terapi. Det jag kan märka nu, jag äter inga mediciner längre eftersom jag inte har haft några symptom överhuvudtaget, men vad jag märker nu är att mitt ena öga börjar när jag blir, ja, har jag spelat golf till exempel, så efter hål 13-14 så börjar mitt ena öga skela, jag börjar se lite dubbelt, vilket jag ju då antar är ett, ja, inom citationstecken, ett litet skov. Det går ju över. Det går över ganska snart. Men jag börjar känna det. Men igen, jag förespråkar träning, rörelse, motion. Tack Bernt. Då får vi väl se det som en sista kommentar helt enkelt. Den håller vi med om. Ja, absolut. Ja. Jag gör så här nu att jag tackar er, både Susanna och Fredrik, för att ni har tagit er tid att berätta allt det här för våra medlemmar och blivande medlemmar, hoppas vi. Så, och tack till dig som organiserar, och vi kör vidare. Det här är det som gör att det är lite, eller är lite roligt. Det är en av de viktigaste aspekterna, om jag försöker forska fram nya data, det förmedla det till. Ja, att, såklart. Det kommer det många tack här i chatten. Jag ska nu se om det går att använda den här inspelningen och se om vi kan ta bort lite av strulet i början och allt vad som hände. Och i alla fall så kan vi dela presentationen, som, eller era båda presentationer såklart. Så vi får se det som lite test och övning här i början nu när vi kör de här. Men tusen tack alla som har deltagit, och så stänger jag av och så får ni lämna själva innan jag avslutar mötet, så ni vet ni varför. Så att inte inspelningen försvinner. Ja, tack så jättemycket. Tack så jättemycket. Hej då. Hej.